Jag tycker att det har varit väldigt smidigt att jobba med Tarento. De la mycket tid och vikt vid uppstarten, försöka förstå vårt behov. Och det gjorde också att utvecklingsfasen sen blev mycket kortare än andra liknande projekt som jag har varit med i. Ja, men som jag ser det så har Tarento ett väldigt bra och kreativt team. Vi har jobbat på det med funktionalitet och design, vilket båda har levererats på ett jättebra sätt. Det fungerar väldigt bra att jobba med Tarentos offshore-team. De uppfyller alla krav som jag har på ett bra samarbete med offshore-resurser. På grund av det långsiktiga arbetet så får vi rätt kompetens av Tarento, rätt konsult till rätt uppdrag. Och de är väldigt lyhörda för våra önskemål och de vet vad vi vill ha. We are excited to be here today. Och hoppas att vi har möjligheten att träffa alla där ute idag.